Hallå allihopa! Luigi räcker upp handen och säger jag. Jag räckte upp handen här inne i rummet också fast ni inte såg det. Muspekaren är i skärmen och här är jag. Nu är det mera Super Mario Brothers. Inte 3, utan det är absolut inte 3. Det är en skymf att kalla detta spel för 3, för det förtjänar bättre. Och jag tog en smäll utav en fågel som jag inte började göra egentligen. Så att vi tar väl att inte göra den här gången. Sådär, vi ska åka taxi med fåglarna. Åt vänster. Ja, jag har faktiskt rätt. Jag klättrade nästan fel. Jag är en sop. Jag klättrade fel, jag sprang nästan fel. I alla fall en rymdraket. I en rosa rymdraket ska jag leta efter dig. Jag gillar ju Super Mario, men inte tvåan särskilt mycket. Inte sjunga. Jag lovade mig själv att sjunga mindre än 30 sekunder i klippet. Jag får spara sånger tills det verkligen behövs. Konstigt att jag sa faktiskt nu jag tänker efter. Inte till mig själv att jag sa det nu, tänkte jag. Jag sa det till mig själv. Jag skulle behöva göra det för jag skulle inte sjunga. Oj! Star, stjärna vill jag ha, det sa alla geterna. Jag är en stjärna. Spring som en galning. Skjut. Faktiskt enklare att göra det här stället är faktiskt riktigt irriterande. Fast inte riktigt irriterande om sådana här stället. Så att det kompenserar ju. Ring så sista Fairy for sure. Nej, gay var det visst där. Inte alls Fairy for sure. Jag brukar döda några av de här elektromojingarna här som aldrig kommer ihåg vad de heter. Jag chansar på att det tar ungefär 7 minuter innan jag får ett svar på vad de heter. Det där var dumt att jag nästan sprang in i den där. Vi kallar dem Gelectros bara nu för skojs skull. Som jag vet att de inte heter så. Double kill, men det spelar ingen roll. Nej, jag är död. Jag är död. So close and you see us very likely to be. Jag bygger hjärta fick jag där. Det kom ju precis när jag behövde det spelet. Jag hoppade ibland. Nu ska jag vara försiktigare än förra gången. Det var jag inte alls. Han fastnade där. Det var intressant. Jag hade sett förut. Sådär. Vi ska bygga oss en liten trappa upp här nu. Inte på det sättet och inte på det sättet heller. Det finns mycket bättre sätt att lösa det på. Typ sådär istället kan man göra. Man behöver inte ha en till, men det tar jag bara för skojs skull nu. För att jag kände för det. Skitsamma då. Jag brukar göra så här och sen så använder jag nyckeltaxin här. Nyckeltaxin. Kuriosa om mitt liv här kan ni få. Mitt favoritgosur. Aj! Mitt favoritmjukur när jag var... Jag var 5 eller någonting. Var en nyckelpigga. Som min... antagligen min mor sitter då. Varför dödde du det där? Dödde hör du på sen. Man tyckte om de mest konstiga sakerna när man var liten. Nu till vad jag skulle säga i det här avsnittet. Jag började prata om det i Minecraft. Jag pratar om det här också ifall folk som inte tycker om Minecraft och tycker om det här kollar. Ja, ni förstår vad jag menar. Jag ska börja med en ny grej. Om det får ett positivt svar av er tittare såklart då. Att varje dag så kommer jag välja ut en kommentar som jag tycker är dagens bästa kommentar på något av klippen. Sen kommer jag att ta bort den här dumma sniffitan här. Va? Han sköt ju ingenting. Jo, jag kommer välja ut den bästa kommentaren varje dag. Sen kommer jag skriva ner namnet på den personen som skriver kommentaren. Sen kommer jag lägga alla det namnet i en liten burk eller någonting liknande. En hatt kanske. Eller en liten mössa eller någonting. Jag vet inte riktigt vad det blir. Sen kommer jag välja ut... Eller, nu låt mig ta. Jag lägger in namnet. Jag väljer ut en kommentar och så väljer jag namnet på den personen för att jag gör den bästa kommentaren. Sen tar jag och lägger alla varje dag igen i den här lilla burken. Och till slut så har jag slut av morgonen har jag ju... Ja, 30-31 eller 28, beroende på vilken månad det är såklart. Kommentarer och eller personnamn.
Men alltså vad dåligt jag förklarade. Jag förklarar så mycket bättre på Minecraft. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag kommer välja ut den bästa kommentaren varje dag. Sen i slutet av månaden så har jag fyllt med namn i en liten burk. Så drar jag ett namn. Den personen kommer få möjligheten att influera vilket spel jag kommer spela fram, liksom lite längre fram. Genom att jag kommer lista det spel jag ska spela på en lista. Och i ordning som de ska spela, så från 1 till när det blir 157 spel. Och jag måste räkna lite grann bara så jag inte dör. Varför var du tvungen att ställa dig där, dumma du? En. Ska du skjuta en, två, tre. Allvarligt, jag hatar dig. Jag hatar dig! När du är så här vrång. Nu tycker jag du är lite vrång. Två, tre. En, två, tre. Nu ska jag förklara det här nu när jag blir galen. Okej, okay. Jag kommer lista alla spel jag ska spela på en lista. Från ett till slutet, sista spelet. Sen, den som personen som jag drar namnet av i mössan. Eller mössan, vill säga mössan som jag drar i burken. Kommer få möjlighet att antagligen välja vilket spel som helst. Och sätta det överst på listan. Eller så får möjligheten att ny Birdo. Okej. Du får möjligheten att lägga till ett nytt spel som kommer in någonstans på mitten på listan. Så att antagligen då får man välja till ett nytt spel som jag ska spela, som jag kommer att spela då en gång. Eller så kommer jag att få ett nytt spel som jag kommer bli helt uppflyttat på listan. Jag kommer ju göra två saker för mig. Ett, jag kommer ju förhoppningsvis få kanske fler kommentarer innan och flera roliga kommentarer innan. Eftersom jag kommer ju leta efter roliga kommentarer eller bra kommentarer på något sätt. Och även så kommer Shy Guys, de vill döda Mario. Vad säger Luigi? Ja, ni förstår tanken hoppas jag. Bästa kommentaren får alltså möjlighet att göra lite, bestämma lite grann vilket spel som kommer att spelas. Jag tror att det kan bli en liten kul grej faktiskt. Fusk! Ja, precis så är det. Jag tror att jag känner på mig att det kan funka. Så att, tycker ni att det är en bra idé så kan ni väl säga det. Inte så, ja precis. För jag kanske kommer på något annat. Ja. Kul att ha, jag tycker om att ha lite sådana grejer som folk kan blanda er in i hela mörka filongen här igen. Okej, det har jag aldrig sett förut att hända. Att de spränger sin burk. Ja, okej. Jag känner igen mig nu. Inte av glädje tyvärr. Jag gillar inte det här stället om jag minns helt fel. Anledningen till att jag bort den här svampen är att man ska se vilken sida som körsbäret är på. Det där var fel gjort. Klantigt av Kalabahua. För körsbären får man behöver, om man säger så. För det är ett väldigt tröttsamt område. Sådär. Vi går ju för 8 minuter. Vad i helvete, 9 minuter nog. Okej, du kan sticka upp där. Det är helt okej. Faktiskt, om man ska vara ärlig. Det här är ett ställe som blir lite krångligt här på ett. Men vad ska du dra åt vänster såklart? Jag tänker inte börja! Snart på game over för övrigt, jag får verkligen försiktig här nu. Nu kommer väl hjärtstjärnan här. Hjärtstjärnan? Det kommer ingen hjärtstjärna tyvärr. Jag vet inte ens vad hjärtat... Där kommer ett hjärta, det borde jag inte. Nu borde stjärnan komma då. Sparas inte stjärnorna, men hjärtan sparas. Jag förstår inte hur spärspelet idag. Jag behöver körsbär så gott. Alla gillar att detta körsbär. Såklart alla
Okej, det var ju verkligen meningslöst. Jag skulle ha fått dem på femte. Vänta, här inne tror jag finns någonting bra. Kan vara. Jajamän, ja. Snälla. Fuck. Trodde faktiskt att det var här. Det var det inte. Smultron och slår. Sjunger jag om. För en gångs skull. Jag sjunger trott om. Aj. Det var ju onödigt faktiskt. Upp ett rep. Jag ska upp ett rep. Jag ska upp eller upp eller upp. Upp för ett rep. Men nej!